I hela Europa pågår denna vecka en aktion för skogen som är en hotad del av vår natur. TV2 kommer att sända flera program om hoten mot skogen. Vi visar nu våra sista urskogar i Norden. Det är en film av fotografen och frilansfilmaren Kjell Olsson. Den visades första gången den 23 december.